Ja, okej. Ja, in med det. Bara horisont. Vattnet. Här har vi jordbar, uppmärkt 45 och 25. Här har vi vår sensor. Har 2 sensorer, märkta 0 och märkta 1. Sen har vi en linjal, eller tumstock här som vi använder för att mäta djup och fixa geggamojan med. Här har vi vårt stöd, så sensform på den. Jobbigt. Det sträcker ungefär. Så. Där får jag upp data. 5 minuter sedan, väldigt fuktigt.